Sök efter realistiska motiv och kontrollera alibit på alla misstänkta. Och om du tar in någon till förhör, lyssna inte bara på vad han säger utan också hur han säger det. Okej, då har vi fått ett litet tips från vår chef där och sen så fortsätter vi helt enkelt på vår utredning här. Vi ska nog prata lite med flickvännen tror jag. Så vi ska skapa, vi ska se om vi har skapat ett förhör med henne. Nej, det har vi inte. Men vi kan faktiskt på kyrkan. Vi kan faktiskt sätta en teknisk undersökning där. Så sätter vi en yttre span och en tekniker på det. Inga problem, jag ordnar det. Sen så kommer vi nog behöva fortsätta slagningar på några av personerna också. Ask Nico, kan vi köra en slagning på så länge. Och vi kan sätta båda våra inre span på det. Det ska inte vara omöjligt. Så det går lite fortare. För er som inte riktigt kommer ihåg hur fallet såg ut så har vi hållit förhör med styrfarsan som var präst. Vi har haft en teknisk undersökning av sedlarna. Vi har också kollat upp Freymans, anmäld för vårdslöshet i trafik, make i Torsten Freyman, slagning på Lisa Karlsson. Lisa Karlsson, den där slagningen du ville ha gjort, den är klar nu. Det är flickvännen. Fanns någon konflikt där eller möjligtvis. Gripen finner av 5 gram marijuana, rejvare, arrangör av fader okänd. Okej. Så vi kommer försöka hålla en lång rad förhör här. Vi har inte tillräckligt många yttre span dessvärre. Men med tanke på att vi vet att mordoffret ska ha varit vid kyrkan någonstans runt 18-tiden. Så det här är lite intressant därför att mordplatsen anses fortfarande vara mellan 14 och 18. Så vi får se helt enkelt. Jag vet, det finns ingen liksom uppenbar plats att fortsätta på förutom att prata med så mycket vi kan med de anhöriga. Och den listan växer ju dessvärre. Rådström, vi kan väl göra en slagning på honom också. Så kan vi lägga upp så att... Det tar en stund, men jag ordnar det. Det är lugnt. Mitt uppdrag är avklarat. Jag finns standby. Det är bra. Jag vill nog prata med Susanna Lind... Nej, inte Susanna Lind. Karlsson Lisa. Henne vill vi prata med. Så om du plockar in henne på förhör så är vi på banan sen. Så kan du få dra dit. Då är rapporten klar. Tack så mycket. Slagningen på Leif Rådström verkar inte ha gett så där jättemycket. Bara dömd för misshandel. Journalist, frilans. Undersökning på kyrkan. Oj! Blodrester påträffades på kyrkans stengolv 3 meter från altaret. Analysen på blodresterna visade att de kom från offret Torbjörn Bergström. Vid undersökningen påträffades även 2 möjliga mordvapen. Jackpot! Kyrkan. Där... Föremål. Vi behöver teknisk undersökning på järnröret. Och vi behöver en teknisk undersökning på dopljusstaken. Jag tror att vi har vi har nog inte 2 tekniker. Men vi har... Jag hoppas jag hinner bara. Jag måste ner på rean sen innan de stänger. Käft! Vi behöver prata med Lisa Karlsson, se vad hon säger. Min mamma är italienska. Min pappa är svensk. Och jag jobbar med vår klubb då. Experience. Vi vill nog... Att hon berättar lite om Torbjörn. Ja, det är nog inte för mycket att påstå att vi var ett. Vi har varit... Ja, hade varit ihop i över ett år och upptäckte fortfarande nya sidor hos varann. Vi träffades då på
ett utomhusrejv förra sommaren. Och det var helt otroligt. Jag har nog aldrig haft så kul. Okej. Vi kan väl fråga vad hon gjorde på morddagen då. Ja, först var jag på kaféet och fika då med Torbjörn. Han var så tystlåten och så... Jag så försökte få honom att prata med mig om det då. Då blev han jättetvär och så bara gick han därifrån. Så jag satt kvar en stund och sen tog jag en promenad genom parken och... Det var underbart. Nu förstår jag. Ja, i alla fall. Jag gick hem och så tog ett bad och... jag vet inte vad klockan var för att... jag gick och la mig, men det var fortfarande ljust i alla fall. Okej, vad var det du förstod, unga dam? Ja, det är lite svårt att förklara, men... Ja, jag var ju lite fundersam då om vad det var med honom då, med Tobbe. Och så när jag promenerade i parken då, så såg jag honom. Ja, alltså hans ansikte. Och han log mot mig. Ja, jag vet, det låter jättekonstigt. Men det känns som att... Ja, var han var som... Ja, vad som än har hänt honom så känns det som att han har kommit... Han har kommit med en uppgörelse med vad som tyngde honom. Vi kan fråga om varför, om hon visste varför hon var tystlåten, men det lär bli sista frågan. Men jag vet faktiskt inte. Han hade ju betett sig lite underligt och han var liksom skygg de senaste dagarna. Och jag försökte få honom att öppna sig om det. Men han hade dragit sig undan från alla. Okej, så Lisa Karlsson har lämnat polishuset. Jag tror att vi vill ha ytterligare ett förhör med Lisa Karlsson för att kunna ställa några fler frågor där. Bra idé, bra, det kommer vi hinna idag. Den tekniska undersökningen på järnröret kommer snart vara klar. Vi ska se om det finns några slagningar vi kan tänkas behöva. Vi kan sätta någon av våra på att göra en gärningsmannaprofil. Den jag återkommer när det är klart. Den kommer inte vara klar förrän imorgon. Lite synd att vi inte kan sätta två personer på den faktiskt. Och jag tror inte vi kommer undan med att sätta vår tekniker på dopljusstaken där. Vi får se om järnröret visar sig vara relevant. I sådana fall tror jag att vi har en misstänkt. Men vi får helt enkelt bara avvakta nu här och se om vi kan skapa några fler uppgifter. Jag måste erkänna att systemet med att skapa uppgifter på det här viset växer på mig. Jag tycker fortfarande att polis 2 är bättre. Men det är faktiskt trevligt att kunna... Ja, vi ska se när hon såg Torbjörn i livet senast. Ja, det var på kaféet. Han hade varit på så konstigt humör dagarna innan. Och jag försökte prata med honom om det, men han slog bara ifrån sig. Han kunde vara så där. Speciellt om han tänkte på något sorgligt då. Ja, som när han tänkte på sin mamma. Vi kan väl fråga hur det... Om han saknade sina föräldrar mycket. Ja, på sätt och vis. Fast, ja. Kalles mamma, Eivor, hon har ju varit och
ett otroligt stöd. Och Torsten också då, kallas pappa, har ju bidragit med en väldigt trygghet. Och det är otroligt faktiskt hur lika Torsten och Torben kunde vara. Vi kan väl fråga om Kalle Freiman och Torbjörn Bergström. Ja, de höll av varandra jättemycket. Fast sen tror jag ändå att de tävlar med varandra på något sätt också. Ja, jag vet inte hur jag ska förklara det. Jag vill ha ett förtydligande på tävlande grejen. Var det rivalitet eller? Ja, jag vet inte riktigt hur jag ska förklara det, men... Ja, för Kalle var livet så enkelt. Så tryggt. Och... För Tobbe var det liksom inte så lätt. Vi kan väl fråga om Torbjörn och Kalle träffades mycket. Ja, visst. Det gick ju knappt en dag utan att de hördes av. Fast... På senaste tiden så... drog sig Tobbe undan och... Jag vet att Kalle försökt få tag på honom, men han ringde aldrig tillbaka. Och sen vet inte jag om... Kalles tjej Hanna fanns med i bilden på något sätt. Låter som att vi kommer behöva prata med Kalles tjej Hanna om... Med tanke på att om jag förstod det så... Okej, du kan börja på det jag där. Ja, men när det är klart. Hanna, Lennartsson Hanna, vi behöver en slagning på henne. Nu har inte vi tillgängliga poliser för det, fan också. Dagen är slut. Teknisk undersökning, järnrör. Om du inte har något mer så går jag. Inga fingeravtryck eller övriga spår påträffandes. Jämfört med en järnrör eller ett offer till skador visar sig att det omöjligen kan vara mordvapnet. Alltså inte järnröret. Nu när jag tänker på mamma, då, som jag minns henne då, då ser jag blått framför mig. Men sen när jag tänker på pappa, då ser jag ingen färg alls. Kan du fatta det? Ja, jag tror jag har en aning. Men varför tror du att du ser din mamma som just blått? Jag vet inte. En fjärde utredningsdagen. Jo, tack. Jag tror att vi kan säga att med viss... Vi har en inre spaning och en tekniker. Jag vill ha två inre spaning. Ge mig en minut bara så jag klarar att sticka iväg. Tack för förtroendet. Det kommer bli lite förhör idag. Lennartsson, Hanna vill vi ha en slagning på. Så den kör vi upp. Sen vill vi nog prata med Kalle Freiman igen. Så vi sätter ett förhör på honom. Jag hör av mig så fort jag har något. Vi kan faktiskt sätta båda våra ytterspan på det. Så att det går lite fortare och vi sparar in den tiden. Gärningsmannaprofilen borde vara klar 09:10. Förhoppningsvis ger det oss... Du är klar med det här. Yes, gärningsmannaprofilen säger att... mordet var ett affektmord, inte planerat. Mordet blev flyttad. Gärningsmannen är emotionellt distanserad, möjligtvis inflytande av berusningsmedel. Gärningsmannen ska tydligen vara i god fysisk kondition. Det är det vi har fått fram alltså. Vi vill ha en slagning på Hanna Lennartsson under tiden där. Vederbörande är nu kallad till förhör. Perfekt. Jag vill ha förhör med Liselott där. Kan ni ordna det så tar jag hand om det här förhöret för länge. Okej, tack så mycket. Vi
Vi frågar om hur han visste att han körde till kyrkan. Jag vill ju prata med honom. Så när Nick och jag upptäckte att han drog iväg så bestämde vi oss för att följa efter. När vi kom till kyrkan så såg vi att han gick in, men jag hade ingen lust att hänga på, så jag väntade utanför. Jag tog ett varv runt kyrkan, men när jag kom tillbaka till framsidan så upptäckte jag att Nico hade dragit med bilen. Så jag fick ta bussen hem. Okej, så båda de var vid kyrkan och Nico påstås då ha stuckit med bilen. Nej, ingen aning. Det är egentligen rätt så konstigt. För Lisa och Torbjörn var båda rätt så softa. De jagade sällan upp sig. Men jag hade ju för sig inte pratat med Torbjörn på ett tag, så det kanske var något de hade strul med. Får se. Vi vill höra lite mer om Liselott Bergström. Varför bodde inte hon med Freymans? Hon är helt okej. Det är bara det att hon är tillsammans med en idiot. Jag tror att hon är rädd för att lämna honom. Han, Leffe alltså, är journalist och har utnyttjat Liselott och Torbjörn för att skriva en massa skit om Rejv och om oss. Jag vet att hon blev rätt ledsen för det. Vi kan fråga om han såg något speciellt runt kyrkan. Nej, faktiskt inte. Bara det att Nico hade tagit min bil och dragit. Okej, Kalle, ska vi kolla din bil kanske? Det låter som att det kan vara en idé. Vi kan väl se också, vi kan väl få se varför det var så viktigt att få tag på Torbjörn. Det var väl egentligen inget särskilt. Jag hade inte hört av honom på ett tag, så jag var nyfiken på hur han mådde. Kalle Freyman har lämnat polishuset. Vi ska ta en till. Okej, så uppgifterna är klara. Liselott Bergström väntar. Vi pratar om... Jag och barnen var nere vid lekplatsen först. Det måste varit vid en 2:30. Och sen så gick vi hem. Vi skulle göra lite mat. Och jag visste ju inte när Leif skulle komma hem, så jag gjorde en tonfisksallad. Och ja, det var ju tur, för Leif kom inte hem förrän framåt 7-tiden. Okej, så Leif var alltså inte där. Jag vill veta varför Freyman tog hand om Torbjörn. Våra föräldrar dog i en bilolycka. Och Eva och Torsten bodde grannar med oss. Och vi alltid lekte ihop med Kalle. Eller mest Torbjörn då förstås. Och ja, så var det ju också det här med ekonomin då. Torsten är ju duktig på sånt. Hur kommer det sig att hon inte bodde med Freymans? Jag var 17 år när våra föräldrar omkom. Tobbe var bara 11. Jag flyttade till min kille direkt. I och för sig så frågade Eva mig om jag ville bo hos dem. Det var väl inte så konstigt att de frågade, för Torsten fick ju ta hand om arvet och det var rätt mycket pengar. På vilket sätt tog Torsten Freyman hand om arvet? Jo, ja, det är lite dumt egentligen. Eller först när jag flyttade upp med Kenta, barnens far, så ville jag ut hela arvet direkt. Men då var det Eivor som talade mig till rätta. Och hon och Torsten tog ett sånt där förmyndarskap över pengarna. Så att vi inte kunde göra av med allt direkt då. Vilket i och för sig var bra. Vi kan ju fråga om han, om hon fått ut sin del. Ja, både ja och nej. Torsten är väl kanske lite väl ekonomisk. Han skrev in i avtalet att vi skulle få ut pengarna i delar. Dels när vi börjar plugga, dels när vi skaffar barn och dels när vi gifter oss. Det är bara det att jag har aldrig gift mig och jag tänker nog aldrig göra det heller. Det var intressant.
kanske lite väl steril press där, men jag ska se här, tips Torström Bergström. Har figurerat tillsammans med misstänkt plats för narkotikaförsäljning. Ja, ja, det där slagning Hanna Hjertesson. Vi har förlorat lite tid här. Vi måste försöka komma ikapp. Oj! Okej. Konstaterat mordvapen. Dopljusstaken. Jag vill kolla om vi kan... förhör med Nico. Vi behöver definitivt prata med Nico här alltså. Så vi sätter båda våra yttre span på att prata med Nico där. Och jag vill ta en titt på Kalles bil. Det kan inte jag. Fan också. Frejeman Kalle. Vad kan vi göra? Vi kan bara hålla under bevakning. Frågan är om det är värt att göra en undersökning till klubblokalen. Jag tror att vi får göra en undersökning av klubblokalen just in case. Dessvärre har vi får flytta en av våra yttre span till det som får teama upp med en tekniker. Så får de ta en titt på det, så kan vi hålla förhöret med Nico där. Jag tror inte personligen på narkotikaspåret. Jag tror väl mer på, får se, Café Solsidan. Vederbörande är nu kallad till förhör. Tack så mycket. Jag vill ha ett förhör till med... Jag vill nog ha ett förhör med Eivor. Så att vi... Medans vi håller det här förhöret så får ni kalla på förhöret med Eivor. Jag fixar ravefester och det vet ni väl redan. Det är inte därför du är här, unge man. Jag vill kolla med honom om han... Vart han var mellan 14 och 18. Jag och Kalle, vi var runt och jagade efter Tobbe. Han hade visst något han ville prata med honom om. Så vi var först vid kaféet. Sen så var vi i kyrkan där Kalles farsa jobbar i. Så att... Berätta om Torbjörn, tack. Ja, Tobbe och vi var ju polare och vi hade ju klubben ihop. Och Lisa också, hans tjej. Anna och Kalle var också med. Och... Nej, men han var skitschysst, alltså, Tobbe. Han hade så jävla bra koll på allting. Vi brukar skoja om att vi var som de tre musketörerna. Vi ska se här. Om han hade märkt det någonting speciellt. Inte direkt. Jag och Kalle satt kvar i bilen och vi såg bara på håll hur... Tobbe hoppade in i bilen och körde iväg. Och han körde direkt till kyrkan. Lisa, hans tjej, hon satt kvar där och såg jävligt deppig ut i alla fall. Vi kan väl fråga hur han vet det. Vi följde efter han. Och precis när vi kom fram såg vi att han gick in i kyrkan. Och Kalle var, han vågade inte gå efter, så han kom inte så bra överens med sin farsa nu. Så att han gick ur och gick ur. Runt på baksidan av kyrkan någonstans. Intressant att Nico inte nämner att han körde därifrån. Vederbörande kallad till förhör. Jag vill prata med Eivor här, så får vi se vad Eivor har att säga. Jag heter Eivor och är gift med Torsten. Och ja, vi har varit gift i 24 år nu. Och vi har ett barn, en son som heter Kalle. Så har vi haft Torbjörn hos oss, som vår andra son. Berätta om Torbjörn Bergström, tack. Som barn var Torbjörn underbar. Det var så vackert att se de båda pojkarna leka tillsammans. Ja, det kändes fantastiskt att kunna skänka sin son en sån vän. Nästan som en bror. Men det var först på sista tiden som det inte fungerade så bra.
Ja, Kalle har ju sin Hanna och det var liksom Torbjörn ville inte acceptera det. Att Kalle blivit vuxen. Det var intressant. Vi kan väl fråga om vad hon menar med det. Ja, Torbjörn var väl lite väl vild för Kalle. Ja, det verkar som om han inte kände på sig var gränserna gick. Och sen när Kalle hade träffat Hanna, då ville Torbjörn fortfarande inte förstå att Kalle inte ville syssla med den där klubben. Det var ju intressant. Berätta om Hanna Lennartsson. En ljuvligare flicka än hon kunde man inte önska sin son. Hon är så positiv och lättsam. Det känns tryggt att veta att Kalle har henne. Hon och utbildningen. Ja, han läser till ingenjör på Kungliga Tekniska Högskolan. Okej. Berätta om klubben. Ja, Kalle säger att jag ska inte lita på vad man skriver i tidningarna. Vad ska man tro? Det är sån här rave-musik. Men det är Torbjörns vänner allihop. Och så hans flicka, den där Lisa. Det var ju intressant. Det verkar som att rave-scenen där inte har varit så poppis. Jag trodde att jag visste vart i helvete jag skulle någonstans. Men vi ska se vad undersökningen av klubblokalen ledde till. Ja, det fick vi.